Nu har vi några bilder framför oss. هلا قدامنا عدة صور. Är det något av det här du ser på bilderna som du läste i skolan? هل في شيء من هاي الصور اللي قدامك أنت قرأتيه في المدرسة قبل؟ Berätta. احكي لنا شو هذا؟ قصص عن شغلات صارت زمان وخيالية. Sagor och berättelser om något som hände dåtid. Och det kan handla om عن شو يحكي؟ إنه عن قصص صارت مع حدا زمان وقصص خيالية. Och fantasi, berättelser. Jag märker att bildmaterialet hjälper eller stöttar frågorna. När man bara pratar om läsande så är det en del, jag har märkt att en del elever bara tänker just på att de ska lära sig läsa. De tänker inte på att jag menar allt i skolan som har med läsande att göra. Och då kan bilden hjälpa till. Läste ni tidningar i skolan? قرأت مجلات أو جرائد في المدرسة؟ Ja. Ja. Vad kunde det vara för tidningar? شو نوعية الجرائد اللي كنت تقرأوها مثلا بالمدرسة؟ جرايد مثل هدول. liksom det här. Serietidningar kallar vi det för. يعني جرائد قصصية هيك. Du har talat om för mig att ni läste på datorn i både Ukraina och i Grekland. Μας έχεις πει ότι διαβάζετε μέσω υπολογιστή και στην Ουκρανία και στην Ελλάδα. Vad kunde ni läsa på datorn? Τι διαβάζετε στον υπολογιστή? Vad för sorts texter var det? Τι είδους κείμενα? Ήταν κείμενα για τους υπολογιστές και ήταν κείμενα, για παράδειγμα, είχαμε και τι βλέπει το μάτι μας. Το μάτι μας μπορεί να βλέπει κάποια χρώματα και τα λοιπά, ποια μπορεί να βλέπει. Okej. Texten handlade om dator och texten handlade till exempel om ögat och hur man ser och hur man använder ögat. Okej, som en faktatext. Ja, fakta. När du var i skolan och ni hade till exempel läst en text, vad ville läraren att ni skulle göra efteråt? markii iskuulka for example Wuxuu leeyahay maxaa ka barateen oo kale. det kan vara han kommer från läraren kan fråga oss vad har ni lärt er från den här texten, vad är det man kan lära sig från texten. Som att ni diskuterade texten. markaas discussion laga sameyn jiray laga wada hadli jiray macni waxa ay ku saabsan Ha. ja det stämmer. Var det så att ni kunde få sammanfatta en text skriftligt eller muntligt? Vad texten handlade om? ma sameyn jirteen macni wixii aan soo akhriseen macni in la yiraahdo macni soo qora macni summary ka soo sameeya macni wax yar ka soo qora macni ku saabsan iyada waxay ka hadlayso sameyn jirteen. Waa la samayn jiray macalinka as a composition camal u diraa waxaas topic adi madaxuu ku siinayaa waxa ka soo qoraysaa may. Ja, vi brukade göra det här. Ibland läraren kan ge dig ett rubrik som handlar om texten och han säger den skriv under den här rubriken någonting om det här texten handlar om. I kartläggningssamtalet när man tar upp frågan om läspraktiker i skolan så säger det en hel del om hur eleven är van att använda sitt läsande. Om eleven är en aktiv eller en passiv läsare. Men många berättar ju att de avkodar, att de besvarar frågor. Men det är inte självklart att man är van att diskutera en text eller att sammanfatta. Om ni i skolan hade läst en berättelse eller en saga, vad ville läraren att ni skulle göra när ni hade läst texten? لو فرضنا أنه أنتم في المدرسة كنت تقرؤون شيء قصة أو حكاية. شو كانت بدأ المعلم أو المعلمة من عندكم تعملوا مع هذا النص اللي قرأتوه؟ بتذكر. Jag kommer inte ihåg. Det är många öppna frågor i kartläggningsunderlaget. Och ibland är det svårt för barn att svara på dem. Men jag försöker börja med en öppen fråga. Och
märker man jag förstår inte riktigt, så försöker jag, då bryter jag ner efteråt och ställer lite följdfrågor som blir mer slutna frågor. Jag vill ju ge barnen ledtrådar om vad vi pratar om. När ni hade läst en berättelse, kunde läraren lyssna på dig när du läste högt? لما كنت تقرأي القصة أو النص بصوت عالي كانت المعلمة تستمع لك لما كنت تقرأي؟ Ja. Ja. Ställde läraren frågor på texten som du fick svara på? كانت المعلمة والمعلم يطرح عليك أسئلة بخصوص النص وأنت تجاوبي عليها. إنه بتكتب لنا سؤال على اللوح بتطلع بنت من البنات إنه تطلع تجاوب عليه. Läraren skriver en fråga på tavlan och någon elev kommer fram och svarar på. Jag vill ju att det ska vara en positiv upplevelse. Få eleverna att känna sig bekväm och trygg i samtalet. Och att det inte bara är rätt och fel, det eleven ska svara. Utan att de svarar på det de känner att de har möjlighet att svara på. Hur var det när du inte gick i skolan? Läste du någonting då? Διάβαζες κάτι όταν δεν ήσουν στο σχολείο, τι έκανες? Ναι, διάβαζα μύθους της αρχαίας Ελλάδας, διάβαζα τέτοια, πώς λέγονται, παραμύθια πάλι, ποίηματα. Jag läste grekisk mytologi eller sagor eller dikter. Okej. Vilka språk läste du på då? Σε ποια γλώσσα τα διάβαζες αυτά? Ελληνικά, ρώσικα, αυτά. Grekiska och ryska. För att kunna fortsätta kartläggningen så vill ju jag veta vilket språk som är det starkaste skolspråket. Men också vilket språk som eleven ska få modersmålsundervisning i. Det kan ju vara ett annat språk som eleven ska ha studiehandledning i. För skolspråket och modersmålet behöver ju inte vara samma. Vilket språk tycker du bäst om att läsa på? marka wax akhrinayso luqadee ugu jeceshahay inaad wax ku akhrisid mani Engelska. Engelska. Läste du på några andra språk också? waxay ku tiri macnihii waa ii sheegtay macnihii inaa ingiliishka aad jeceshahay inaad wax badan ku akhriso ها mar Swahiliga ku akhrin jiray marna Soomaaliga. ja ibland kunde jag läsa kiswahili eller somaliska. Vad läste du när du läste på somaliska? Vad läste du för böcker? su-aalo ka soo qaad macnihii soomaaliga markaa akhrisanaysa buugaag noocee akhrin jirtay macnihi maxay ku saabsanayeen Bugaagta oo gabayada ja det mesta var ju dikter på somaliska Och swahili? swahiliga asagana nooc bugaag Swahili sanifa la dhahaa waaye oo silabaska ka mid yahay wax ka akhrin jiray. Ja, det var en slags litterär bok som också man läste ju i skolan. Så han. Aha. För det var ju Som det var både och. Som både och. Vad bra, tack. Det är en stor tillgång om eleven har flera språk. Det kan vara lättare, tror jag, att lära sig ett nytt språk om man har flera språk att tillgå.